Och om många undrar så är jag inte så här galen jägare. När jag träffar fans och vänner och så, så är jag inte lika så här galen och crazy. Det är bara mest över nätet jag är, blir mer vild och vågar göra saker mycket mer än vad jag gör IRL. Så att folk vet om det. Så ingen behöver vara rädd och sånt. Så är det. IRL så är mycket blygare och lugnare och så. Det är bara över nätet jag är så här. Extra busig. Så då vet folk det. Ingen behöver vara rädd för mig.